Välkomna på till The Manager Race. Ni kanske hör på mig, jag är lite sjuk. Det är därför det inte har kommit videos på kanalen. Men jag mår bättre nu och jag tänkte, nej, nu måste det komma upp The Manager Race. För jag vet hur mycket ni älskar den här serien. Vi ska ta och börja den här episoden med en liten pack opening. För vem gillar inte pack openings? Första Jumbo Premium Packet. Jag har aldrig fått en walkout. Kan det här bli min första? Nej, det blir det inte. Varför får jag så dåliga spelare i pack? Varför? I don't understand EA. Då har vi ett annat Jumbo Premium Pack som vi ska ta och öppna. Det andra, snälla, får man en walkout, sin första walkout? Nej, det får man inte! Man får aldrig en walkout. Jag har inte fått det än. Väntar fortfarande min första walkout. Detta är alltså spelarna vi har fått. Vad är det här för pack? Den högst likade kommentaren var alltså den här, och den pratade om då när Martial, Martial tar slut. Men det var bara 15 likes, så ni kan fortfarande ändra på er i den här episoden då. För att han kommer ändå spela i den här episoden, så jag kommer inte ändra någonting i ert lag idag. Eftersom jag spelade 2 matcher med mitt lag i den förra episoden, så kommer ert lag få spela 2 matcher i den här episoden. Episodens första match och episodens första motståndare ställer alltså upp med 4-3-1-2 med något lag från Tyskland. Spela lugnt. Rashford! Och det går in! Yes! Vilket fantastiskt mål av Rashford! Kolla in det här från 17-åring. Jag tror han är 17 år. Mycket bra, och ni leder 1-0 i den första matchen i Division 8. Mahrez. Där då! Lägg den! Varför tar du en touch för Rashford? Och det är ändå ett mål. Uff, alltså jag passar direkt. Jag hatar det där med FIFA. Alltså när man passar, släpp bollen! Kanté är så kylig han är. Det var någon som skrev det på kommentarerna. Mahrez! Snälla, den bollen är bra, va? Mahrez! Vi chippar över målvakt. Jag vill inte kommentera det där. Ja då. Han slarvar. Åh, rött kort måste det där vara. Visa det, domaren, visa det! Hey! Applådera för bra domare. Kanske är för lös. Och det är det. Var är bollen? Ah! Jaha. Han vill inte ha mer av ert lag. Ni mördade honom helt. En enkel seger och 3 viktiga poäng som ni kan ha hem i Division 8. Då är det dags för mitt lag och vi har Jonas. Det var någon som undrar hur mycket mål han har gjort. Här kan ni se att han har spelat 2 matcher och han har gjort 5 mål. Kolla vilken beast han är, och även en assist. Låt oss se motståndarens lag. Han har ett fullt italiensk lag. Och ja, 4-3-2-1. Vi ska se vad vi kan göra mot det här laget. Förresten, om ni har han där vänsteritalienaren där, vänsterbacken. Alltså, han är värd typ 3000 coins. Så sälj inte honom, eller quicksell honom inte, utan sälj honom om ni har en sån spelare. Ja, vad är det här? Är det Felipe Andersens första mål för klubben? 2 minuter in i matchen. Okej, I'm sorry. Vi mötte för lätta motståndare. Ja, Felipe Andersen gör det bra. Felipe Andersen gör det väldigt bra. Han dribblar. Och ska vi ha en trippeltapp? Ahe. Oh, asså, vad nära det var. Var det Jonas? Backa hem, killar. Backa hem. Åh, Krychowiak. En pansarvagn. Mitt på plan. Sånt är inte tillåtet. Jonas är fri. Om Fernandinho kan lägga den. Direkt Jonas. Yes, Jonas. Yes, Jonas. Du är så grym. Jonas, och vänta, jag lärde mig hur man gör den här. Nej, han dabba. Jag vill inte dabba, jag vill göra den här. Jonas till Lucas som gör det väldigt bra. Och det är 3-0. Alltså, vad är det här för dominering? Det är förbjudet nu, Jonas är för bra. Roberto Firmino till Lucas som sätter fart, alltså ingen har chans att fånga honom. Ingen har chans, ska vi säga, vi svettar. Och det är väl men Jonas, skäms du inte? Du ska ju sätta den. Nu ska vi se här. Grym du är, Jonas. Blir det någon rage quit? Verkar inte så. Jo, det verkar det. Hallå? Där kom den. Rage quit. Andra rage quitten för matchen. Too many rage quits. Ja, 6 poäng. Jag råkar trycka på X. Jag fick kommentera snabbt där. 6 poäng alltså i Division 8. Då ska vi in i episodens sista match och även Loni Martials sista match. Då ska vi se vad är det han har. Han har, vad är det här? Turkiska ligan. Oj, han spelar bra. Det kan jag se.
Det kan jag se. Nej, nej, nej. Åh, det är bra. Nej, varför gjorde han så där? Jag hatar det där. När man trycker cirkel och så vill man dra och så gör han den där brytningen med foten som inte doesn't make any sense. Rashford, direkt! Rashford svarar direkt och det är så gött! Ta det där! Ha! Här, nu ska jag göra med Jonas målgest bara för att... Rätt åt dig! Rashford är helt fantastisk alltså! Försvara den här hörnan. Nej, den ska vi inte ha. Mycket bra, Butland. Vilken kanonräddning alltså. Reflexer. Ska vi prova Harry Kane då? Harry Kane! Harry Kane! På skottsynder! Rashford kan inte få returen. Mycket bra läge. Ja, och Bonna, du går bort från din plats, vet du det? Mycket bra hut! Även om han har lite pace. Han är ett monster. Nu släpper han. Alltså, vad är det för passningsspel? Hut igen! Vilket monster han är! Butland! Åh, vilken räddning! Vi hade Mahrez. Fantastiska ben. Längst bort har vi en Kanté. En Kanté som kan svetta. Som kan svetta till Rashford. Och ni gör det 2-1 i den halvlek. Jag måste bara göra min målfest nu. Bara för att han är Rashford. Han har varit fantastisk i den här episoden. Jo, vi provar runt muren. Vad? Jag såg inte var den gick, men han räddade den. Nu får ni lugna ner här. Lugna pucklar nu. Kanté, så kyler du är. Bellerin. Dele Alli Rashford. Come on! Just det är 3! Det är 3! Och så gör vi... Jag ska bara göra den här. Nej, och så dabbar jag nu. Dab då. Ja då, Martial, gå. Gå. Det är din sista match. Det är din sista... Varför springer du ut? Han vill bort från det här laget. Nej. Kanté mot Bruma. Kanté. Åh, han blev ägt. Åh nej, han är fortfarande på boll. Åh, Butland kommer. And saves the day. Nu är det Martial. Martial, sista match. Ska han få göra ett mål? Nej, det ska han inte. Skulle kanske gått lite längre fram och skjutit. Där är det slut och ni vinner ännu en match. Som ni kan se, 3 nya poäng i Division 8. Tiden har kommit, mina damer och herrar. Det är dags att säga farväl till Lone Martial. Han har fått spela 5 matcher. Han har gjort 2 mål för oss. Goodbye Martial. Det här gör lite ont. Quicksella någon. Och så får man 0. Ja. Där var han väck. Nu är det alltså upp till er vad som ska hända på vänsterkanten här. Ska vi ändra formation? Ska vi sätta en ny spelare? Det är helt upp till er. I klubben så har jag dessa spelare. Om det är så att ni vill ta in en av dessa så är det bara att skriva det på kommentaren nedan. Eller om det är så att ni vill spendera på en ny spelare så har vi, nu måste jag läsa här, 23 875 coins. Det är vad ni har. Som ni kan välja och bestämma vad som ska hända med ert lag. Kom ihåg att då kommentera nedan och framförallt likea varandras kommentarer, för det är den som har flest likes som jag kommer att välja ut. Hoppas ni tyckte om den här episoden av The Manager Race. Om det är så att ni vill se den förra episoden så är det bara gå upp här och trycka, så kommer det ta er till den förra episoden. Jag skulle uppskatta jättemycket om ni lämnar en like på videon om ni tyckte om det, och ni får jättegärna dela videon med era vänner så att de också får ta del av The Manager Race. Så hoppas jag att vi syns i nästa video. Ja, det är gött allihopa.